Ja. Hur har du tänkt nu, Thomas, här? Du tänkte kör. Ja, jag tänkte Samuel får testa en hundring. Ja. Och då får han testa. För 100 är ju aldrig någon som får upp i det här gymmet. Nej. Ingen som är seriös. Ingen som är seriös. Men Samuel är nära. Ja, han är nära. Får jag vara med och värma upp? Ja, ja. Ja. Är 60 på eller? Jag är 60 på nu. Nästan. Ja, okej. Nu kommer, du ska du värma upp. Ja, just nu lite uppvärmning här. Just ja. Ja, jag är så där måste ju. Samuel. Samuel. Ja, han där. Det var mycket tyngre när jag körde sist. Men jag har inte kört på ett halvår längre.